Det roligaste är nog att från idé via personalens kunskap och engagemang kunna förverkliga kundens vision. Att vi får med plintarna för det här också. Alltså bilen kommer så här någonstans. Tänk om det fanns några sådana här runda stenar eller något som man bara kunde markera. Vi gör grävarbeten, avloppsanläggningar, tomtplaneringar, VA-arbeten, anläggningsarbeten, maskintjänster, stenarbeten. Och det märkligaste vi har gjort är att bygga en källare under ett befintligt hus. Ja, det var en stor utmaning men det lyckades. Min pappa var lantbrukare. Började väl köra traktor ganska tidigt. I och med det så kom jag in även på markarbeten och köra maskiner. Och sen dess har jag jobbat med det. Jag började med en Bobcat och började med den ensam då. Som enskild firma som heter Bobjobb. Och sen har det växt. Vår son Johan är på väg att ta över. Jag har varit med min far och jobbat och har varit delaktig ända sedan liten. Det sitter i blodet mitt yrkesval. Det var lika bra att beställa 20 stolpar. Vi är i dagsläget 11 anställda i markjobb. Jag räknar med att vi inte ska växa så fort utan vi ska behålla kvaliteten medan vi växer. Prata med kunden förut om att vi ska göra vägen upp så här. Det blir inte för brant här. Det går då. Bemötande och relationer är jätteviktigt. Dels är jag inom företaget internt med personalen, men alltså kundrelationen är det viktigaste av allt. Vi har ju kunder som har varit med sedan jag startade och en sån kundrelation är ju jätterolig att ha. Det är ju kul att vi har samarbetat så länge. De visar ju att vi har gjort ett bra jobb. För att en nöjd kund är en återkommande kund. Här på skärmen så sitter jag jobbar med projektering av en industrifastighet här i Flen som vi ska bebygga. Det startade egentligen med att vi behövde en plats att tippa schaktmassor på. Då hittade vi en tomt som vi köpte av Flens kommun. Så där tar vi emot schaktmassor för återvinning. Vår vision där är att starta en tankställe med klimatsmart inriktning. Här borta blir det laddstation för elbilar. Sen kommer vi till restaurangen. Här borta har vi bensinmacken och servicestation. Här har vi en gör-själv-tvätt. Här har vi HVO-tankstation. Vi har även ritat in en plats för biogasanläggning. Och här bakom oss här har vi dammen som ska bli ett naturområde med promenadstråk runt om och grönt. Jag tycker det är kul att utveckla saker, alltså påverka samhällsutvecklingen. Brinner jag för. Det känns väl ett kul projekt att göra någonting för Flen och som syns, kommer synas. Det blir en ny entré till staden.